Og I dag kom Melodi Grand Prix-vinneren Reiley etter til landet. Siren har trygt Reiley lottøke i Eurovision sangkappen i Liverpool i mai. Reiley første føringer og i nærkant vi i Eurovision sangkappen. Hvordan tror du? Han var ikke så god, men her. Ja, hvordan kan sitte med åttøkene? Det så stort, vi fikk alle behandlingene ombord, så det var så skrekk. Ja, og nå som vi følger dette, hvordan det etter det? Jo, nekko vinter, men deilig å være bare. Med familier har bare bor her etter meg, så det stort litt. Hei. Velkommen. Jo, jeg får rønne slappe av, snakk som jeg kan. Og så får jeg 4 rekker show som vi reisende, og i dag har vi en framførselig SMS, så du vet, så den drakk vargen. Ja, hvordan nå familien tenker møter, hva tøtning er det? Nei, det så stort litt, det så skjeg å komme hjem og føle man til vei. Man ser kjent annerledes etter. Hei. Han arbeidsfyrsen med vurst. Han øyelig malrett av hva han vil. Og jeg holder han øyelig glad, ja, det alt. Nå Øyland vært oppe her, sånn, det seilig til det? Ja, det är särskilt ja, väl för att vi annat att det är förrjun och har vi väl möttes natter och så det är väl stort så all det. Det är den första föringen som kommer så vidare till Eurovision, det är störst. Ja, det är och ett sånt där en som har pratat och han var såna första som kom till knallare så det är väl stort för han till det. Velkommen til Sjøren Rane Pedersen og hjertelig lukke ved seksjonen. Jo, takk. Takk for det. Nu det en god vecka sedan till vansta danska Melodi Grand Prix. Hur har vi ser det annevera? Det har varit hektiskt här hänt men ordentligt stortligare och gevand. Hur är det väldigt knappt att bli känt någon i Danmark och att han som fyller i Milno? Det vet jag inte. Alltså det är väl stort lätt men avbjörande på några matar alltså vännervita stannet så det är inte analys men det analys på den maten att det nu är det Danmark och här som liksom kommer från så det är stort lätt men analysen där scary. Är det några månader att vara i förrjun nu att han har vunnit Melodi Grand Prix och så är det för sig? Nu kommer jag akkurat det. Så du vet, ask me in a few days så kan det kan se och annat. Men nej, alltså det tycker vi inte. Nej, alltså för jag är alltid hemma alltså man kan alltid komma här bara inte føle att det här är ifrån så för mig så är det inte något annat. Det var next question the button att där det är ovanligt. Nej, det är så fint och det var så stort lite. Nekv tonlista folk de brukar Eurovision till att få en plats soppmalla och men du har långt en plats soppmalla vi har gett Atlantic Records. Hur kan du bruka här Eurovision lottøkna till några tonläggare? Ja men Eurovision är alltså det är en så där stora plattformar alltså Melodi Grand Prix i Danmark och så Eurovision i Europa och nu där ju isne så öllvärlden är vi hesa för nu det kunde öllstämma inte bara i Europa. Och jag har alltid velat just hon like alla stannar inte bara här som är i Amerika och Asien och så. Och men jag brukar göra kunna. Jag brukar kunna just hon like i Europa, Danmark och så det var lika som tandmålage som jag kunna göra det. Ja, kanske för det händer att han har hos dig här nere på nu. Och i Danmark? Nej, jag huxar att europeiska. Jag vet inte. Jag tror inte jag tankar om det. Jag hade bara att jag vill take it in, du vet, och bara göra gott show och lika som keep it moving. Nek faktiskt har inte till att söka sin ner Eurovision till snäga till att gå sändning och det kanske sen så kitsch som också vill sagt. Jag är spänd för att kan avska tunna issues negativt till du är öliga populär TikTok.
Först och främst, nej, alltså det är ju inte. Alltså, jag hade man ska ta alla möjligheter som affär och kunna köra stor om paddlen och göra gå framförsler. Men alltså, ta det till Eurovision specifikt, alltså jag känner väl att det här via Eurovision är sånt så helt självreisande för det. Någon arrangemang men det var sen så 2-3 år till make a comeback. Det blir coolare nu alltid. Nick artister brought jöknen vet du och Nick Sanji blir ordet populär. Schalt här som inte vinner så det är en möjlighet som alla möjligheter. Ja, nu säger du innan att du får fyrröka det till ett show som väger i Liverpool i maj. Hur fyrröka man sig till en sån framförsel? Jag vet faktiskt inte. Jag har inte gjort det för. Men jag tycker ju det är nästan samma som i Danmark. Alltså att man är kreativ fundrum kan man attragera och man kan göra paddeln och kan försena show man kan ha och rekvisiter och paddeln och sånt. Jag glömmer nog snägt att jag tycker att något som vi inte kunde göra i Danmark kunde vi kanske göra av stora paddeln i Liverpool till att det var störst och mega flott och professionellt. Men det var avmarsningar, alltså man kunde inte göra så nekva. Så jag tycker vi att i England kunde vi göra mer, så jag glömmer till det. Ska en särskild metallfyrröjning gå till att skulle upptracka för sådana folk på en lös? Ja, det tycker jag, ja. Jo, det ska det ha säkert. Det tycker jag är för att öva med redan alltså kondition och kunna synja och kunna röra mig på paddeln och inte missa rötterna av paddeln. Det är något så att jag synja med att andra performa och röra sig och synja samståndes. Men mentalt för det tycker jag är nästa som vi. Vad är så vännerna till show? Mina vänner är att jag kan korrigera ett gott show. Att jag kan ordentligt göra ett gott show som folk dama väl här hemma och i Danmark göra daner och föringar stolter. Jag hoppas att jag kan kvalificera först och främst till jag känt i 5 år i Danmark och så hoppas jag att jag kan ända en gång steg. Ja, men gå ett när vi tog i Randpersen. Tack för att du vill köra såna. Tack för det.